Välkommen till Musikpoddens andra YouTube-avsnitt. Idag tänkte jag, vi har fått frågor på Facebook och Instagram om det här som vi har pratat om ganska många gånger, workflow. Vi har ju tänkt liksom hur man ska prata om det i poddformat, men så kom vi på att så här, nu har vi YouTube. Så istället för att prata om det så kommer jag nu visa typ ett workflow som jag har. Jag har flygen där, jag har lite mikrofoner, jag har några instrument här uppe. Så jag tänkte göra typ ett snabbt beat, bara slänga ihop någonting för att visa ungefär hur det kan vara. Nu har vi satt igång så jag ska filma skärmen, tror jag också ska funka. Mikrofonen på att sjunka ner. Då börjar vi med att jag tänkte spela in och sampla någon form av trumma här. Jag har, ska vi se där, input 3, 4 går de på. Visst. Trycker vi trumma. Jag tror vi ska köra på 100. Ja, vi börjar med att ta lite ljud, va? Och då har jag det här är jävligt skum. Här har vi 2 pennmickar som är röda. Vi tar och kör in här. Kan man få en ganska basig också. Det här känns coolt. Det borde nog räcka. Och om man ska ta kanske något litet hårdare slag. Så. Det blir bra. Och så tar vi och unmutar den. Så drar jag på lite volym i högtalarna. Här har vi 2 pennmickar som är röda. Ja, men titta, den där var cool. De 2 är coola. Den känns också bra. Den ska man kunna ha som typ av bas. Så. Den, om det finns något sånt. Det här känns coolt. Om man ska ta kanske något litet hårdare. Det där var coolt. Får se vad av det här vi kommer använda. Men det är ju alltid bra att ha någonting när man börjar. Jävligt konstiga ljud där. Lite obalans i stereo, men det tror jag faktiskt nog bara är bra. Så tar vi bort så att den startar sharp. En liten fade ut. Bounce ner. Nu så tar jag, där har vi det ljudfilen. Och nu skapar vi en instrumentspår. Och så drar vi upp battery. Så letar vi upp den här filen som jag spelade in. Suck. Där är den. Där har vi den filen, lägger in den där. Och så ser till så att den triggar på alla tangenter i battery. Och så ser till så att den ger key track, så blir det. Det där är ju lite ballt. Ja, men det är typ roligt. Kan ställa in också så att här, varje nytt anslag klipper av den gamla. Det där duger. Då tar vi första halv. Nej, fan, jag vill ha lite längre loop. Det där blir bra. Ett missat anslag. Den. Så, kvantisera dem. Dra ut så att vi har dubbelt upp. Kul överton. Den har verkligen en dum som hakar på där. Det är lite coolt. Då ska vi se, då kör vi vidare på jag lägger in lite kompressor på den. Tänker att vi kan köra lite claps. Det är alltid kul. Fortsätter med
duplicerar den inspelningen, döper den till clap. Sänker ner. Och då har jag här är fördelen med att ha en studio som man har byggt och kopplat själv. Ja, nu har ju ni utljudet, men det går inte ut i högtalarna, så jag har det i hörlurarna här. Jag tänker ta några claps. Stopp några lite längre bak också. Det där tror jag blir bra faktiskt. Då ska vi se, då tar vi den där. Vi flattenar den så vi inte behöver hålla på och jiddra för mycket. Kolla så att den ligger rätt. Snyggt. Första kan vara lite bättre. Och så nu ska de bli stereo, så vi kör. Ja, det räcker med en taktsloop. Där har vi den. Fan vad otajt. Det kommer att bli snyggt om de flammar lite lagom, men det här är ju inte lite lagom. Det här är faktiskt ganska mycket. Ska vi se, den så, lite så. Tar vi den. Och här har vi dem lite längre ifrån klapparna. Ja, om det är någon som funderar över vad det är för typ av mus jag har, varför jag inte behöver trycka delete, så är det för att jag har en sån här rymdskepp som jag kan visa en bild på den sen. Det är en sån här. Så tänker vi göra det här så snabbt som möjligt. Så att det blir så man bara, för det som är kul här, det är ju workflowet. Ni ser redan att man har ju liksom någon form av idé på hur man skulle kunna sortera ut. Så, nu mutar vi dem och där ligger den. De är i och för sig stereo, men de är, ja, vi gör så här, det blir bra. Herregud, varför ta i? Varför ta i mindre när man kan ta i mycket? Där har vi dem. Gud, nu klickar jag fel överallt. Jag har en trackstack av den. Ja, den här var ingen bra. Klapp nu med den. Den där kan man nog flytta lite senare också. Den där är också lite sen. Och den är lite tidig. Visst, det där kommer bli snyggt. Där har vi vår clap loop. Kopierar vi ut den igen. Nu har vi den och så lägger vi på en sån här klassisk OTT. Får upp lite diskant i dem. Ja, fan det där, nu börjar den svänga. Nu kör vi och byter ut den här till piano. Så är det samma sak med flygel. Så det är någonting, då ska vi se. Jag tar de här, samma pennmickar som jag hade alldeles nyss. Lägger upp dem så här någonting. Riktar ner lite grann. Nu står de liksom strax bakom mig så man får ungefär mitt perspektiv på det här. Ska vi se om vi har en tonare. Ja men fan, det låter som att vi är... Det hade turen att det låg i tune. Då kör vi så. Det där är bra. Man ska ta något sån här typ. Så de gör.
bra. Då tar vi med oss kameran här igen och så ska vi se om vi kan få en bra vinkel på det här. Så har vi en lite mer tight vinkel här, men det blir väl bara bra så får man höra. Då ska vi se, då tycker vi det där blir coolt. Så kopiera över den dit så att jag har kvar hela spellistan, men jag flättar den här. Ska vi se vad händer här. Det där blir faktiskt coolt. Och så klipps det lite fult. Vi tar en gate. Så kan vi ta bort all release i den. Och sen så tänker jag fuska lite. Jag polyfonisk igenkänning och kvantisera den. Så kommer den ligga tillsammans med. Det är typ nästan lite coolt att den är lite sådär. Även fast det är annars inte bäst. Där bara duplicerar jag loopen. Lägger också på en OTT. Visst. Och så tar vi tar någon kick här. Nu går vi in på Splice. Den livsfarliga vägen. Nu ska vi se. Jag tror det finns en. Jag brukar gilla de här. Den är bra. Decap drums. Och så har jag en snare någonstans som heter Drake Snare 2. Titta. Där ligger den. Det här blir coolt. Den, ja, båda två får vara så. Ja, men det där kommer bli coolt. Oh. Visst, där har vi någon form av trap-historia. Den kan vi flytta ditåt. Jag är inte säker på att vi ska ha den. Däremot så behöver vi väl någon form av trumloop. Gå tillbaks här. Jag ska bara behöva något. Där är ju fin. Den är cool. Den där vet jag att jag gillar. En av de senaste trumloop. Jag har inte tendens att göra så i alla fall. En av de senaste looparna man hittar är typ en sån man brukar använda. Den hi-hat-slaget kan vi koppla ut. Där är en kick. Där är snären. Nej, resten tar bort. Det är ett snyggt beat, men det vill man ju inte riktigt ha. Jag tänkte man skulle ta den här. Tunka. Så ligger den där. Och så vad blir det där då? Den här lilla pre-ringen, vad det är, kan man ju strunta i just när det ska ligga på 8:e. Där har vi den. Ja, lite sockervibb. Ba. Ba. Just det, den kan vi dra ner lite i volym så att
det blir någon form av dynamik i den där. Så tar vi likadant där. Och så tar vi någon liten fjärr. Rum. Tänkte att man tar det som en liten roll av den. Så där någonting. Mystiskt. Så har vi dem. Och så tar vi en liten sån. Då tar vi och kollar på klapparna av den. Det har varit nästan lite för hysteriskt om det här. Man tar dem så här istället. Ja, men det där blir coolt. Och så kör man som, det blir nästan lättare om man bara drar ner de här gain, så slipper man ha på med automatiseringar. Tar vi ner den så, och så tar vi ner den så där. Jag glömmer hela tiden att kolla in i kameran, men det får ni ha överseende med. Ni tittar väl kanske förhoppningsvis på en skärm också. Där har vi den. Kopierar vi ut. Där. Så har vi den hi-haten. Ska vi se om den är bra. Nej, skitsamma. Den tar bort. Och nu slår vi över mastern här ordentligt. Så nu tänker jag faktiskt börja fuska och ta min Slapmaster V3. Den finns att ladda hem på hemsidan. musikproducent.se/podd. Något avsnitt. Sök efter Slapmaster så kommer du hitta. Det finns som en preset till Logic med precis de här. Det där vart ju fel. Och sen får den återgå till rätt. Det där var ju coolt. Kolla, det där har vi pratat om massa gånger på den. Happy accidents eller vad vi kallar dem. Visst, för fan, det där är ju svincoolt. Ta en litet reverb på den, för den ligger ju typ i mono. Så, och sen så tar vi också en Alterboy bara för att få ner den. Brukar bli så fras i stereo. Det här är bra. Nu händer det någonting. Det kom upp någon så här vidrig diskantpeak där. Kolla, där var den. Tyvärr vi faktiskt gör så här. Den där. Vidrigt. Subben behöver inte heller. Där har vi den. Så kan vi ta. Jag har gjort en egen 808 i ES2. Jag brukar ju föredra den. Den heter 808 Kick Trap typ rakare. Så jag har råkat göra några halvdumma grejer. Så vi drar ner lite här. Det är bra, lite för mycket release. Nej, den krockar faktiskt bara med basen, trumbasen eller vad det är. Det svänger faktiskt. Så en liten hi-hat här. Jag påminner lite om när jag satt på Scalateatern och körde liveprod, fast lite mindre press den här gången. Men det är fortfarande under ganska mycket tidspress. Ni får ursäkta den här stolen, den knarrar en del. Lägger vi dem så. Och så får det lite sväng, så tar vi dem lite senare än de egentligen ska vara. Och den får bli som en liten trill. Och så gör vi någon form av. Så, nej.
Så här då. Ja, men det är bra. Vi testar att ta in ackorden från pianot. Och sen tror jag fan att vi har gjort i alla fall uppstarten på ett beat som man skulle kunna göra någonting av. Det där är så. Det där blir coolt. Och så tar vi bort gaten på den. För där vill man ju ha... den vill man ju ha så att den spelar hela tiden. För den som tittar uppmärksamt så såg man att det kvantiserade pianot så den ligger rakt. Nu ska vi testa en plugg som heter... Ja, det blir svårt att överrösta här. Vi ska testa en plugg som heter Halftime från Cable Guys. Där har vi den. Den spelar liksom, den resamplar ljudet och spelar upp den på halva hastigheten. Så det blir effektivt som att pitcha ner pianot en oktav. Visst. Och sen en grej som jag brukar gilla att göra är att ta en Pro-C och så plockar vi in, ska vi se, där har vi kick och snare. Och nu dubblar jag den kanalen, kopierar över midin, går in och tar bort snären ur den översta kanalen och kicken ur den understa kanalen. Så då har vi snare på den och kick på den. Och nu kan vi också använda vår Pro-C här för att sidechaina bort pianot mot kicken. För det brukar ju bli rätt snyggt. Bort autogain. Sidechain extern. Så att den plockar in vad som händer där. Så får vi lyssna nu. Sånt. Jag tycker det är ganska coolt. Det är lite bullrigt om pianot skulle jag nog säga. Så att man kan wobbla den här lite. Det här är Excellence RC20. Väldigt snyggt. Och så kan vi mixa den här lite grann också. Visst. Vad var det här för ljud då? Just det var någon form av sån. Den ligger lite surt så den kan vi nog transponera ner. Det räcker med en halv semi. Det gjorde det inte. Ta -1 på den då. Det där kommer bli coolt. Tänk att man använder den som någon form av reverse-effekt. Så gör vi så. Lägger den där. Visst. Det räcker väl sådär typ. Om man inte ska... Vi testar en grej till här. Nu har vi kicken separat. Kopierar vi allting så att vi kommer in där. Och så tar vi bort den. Så testar vi hur det blir om man lägger en rak kick på the floor. Sådär. Det funkar det med. Ja, där har vi det. Tack för att du kollade. Hoppas du tyckte det här var roligt och följa med lite på någon sån här resa. Har du några frågor så bara skriva i kommentarsfältet nedanför. Så ska vi, eller jag, eller Niklas eller Magnus svara så mycket vi bara kan. Tryck en tumme upp om du tyckte det var roligt. Skit i tummen ner om du tyckte det var tråkigt. Och har du inte redan börjat prenumerera på den här kanalen så gör det. Knappen finns någonstans här nedanför. Tack så fan för att du kollade. Vi ses snart och hörs i podden. Hej!